Tack för en underbar trevlig torsdagkväll. Tack för att ni tog er tid att komma hit och vara med oss. Så tack. Och då vill jag be er om en liten tjänst till. Har ni röster kvar? Ja, det var ni. Ja, vad bra! Säg det på en gång då. Jag trodde det var jag som hörde illa. Vi ska bjuda på lite vibrationer här. Och de är bra, kan jag lova. Tack så mycket.